3,07 eller 3,02. Låt f av x är lika med 3x. Subtraherar med 2. Den här är en linjär funktion. Så vi har sagt det. Och vi har a där. Här är f av a adderar med 1. Är lika med. Så den här hela är vår x. Så måste vi sätta in, ersätta x med a adderar med 1 i parentes. Subtraherar med 2. Så har vi 3a. Multiplicerar in. Adderar med 3. Subtraherar med 2. Så får vi 3a och därmed 1. Vi tittar på b. Vad blir det där då? F a och därmed h. Så har vi 3. Multiplicerar med samma sak här. Och därmed. Och multiplicerar med a och därmed h. I parentes så tar vi med 2. Så har vi 3a och därmed 3h. Så tar vi med 2. Så är det bara. Enkel. Tror jag.